Det smarta hemmet, vad betyder det egentligen? För 100 år sedan var det jättesmart att kunna tända och släcka lampor hemma med en knapp på väggen. Sen dess har det egentligen inte hänt så mycket. Därför tycker vi på Prove att det är hög tid för en förändring. Det är dags att göra hemmet smartare. Men vad är då smart? Vi tycker det är smart när man kan ta kontroll över hemmet från sin smartphone, läsplatta eller dator. Eller ännu hellre när saker sköter sig självt utan att du behöver göra något. Som att dina lampor tänds och släcks när solen går upp och ner istället för samma tid varje dag. Eller att ljuset tänds automatiskt när du kommer hem. Ett smart hem underlättar för dig och gör vardagen lite enklare. Som morgonen när det plötsligt har kommit en massa snö och du har riktigt bråttom. Tänk vad smart att kunna starta bilens kupévärmare från din smartphone redan vid frukostbordet. Eller när du skyndat iväg till dagis, skola och jobbmöte och väl framme på kontoret kommer på att du borde glömt släcka ljuset och stänga av tvn hemma. Då är det rätt smart att kunna göra det från mobilen. Och för dig med ett fritidsboende. Det kanske skulle kunna vara bra att se hur varmt eller kallt det är i huset och starta ett extra element direkt från mobilen. Så är det varmt när det kommer fram. I Proofs smarta hem kan du skapa scheman för automatisering eller styra dina elektriska prylar från mobilen oavsett var i världen du befinner dig. Det tycker vi är smart. Men det smartaste av allt är att vi också gjort det enkelt och prisvärt för dig att komma igång. Allt du behöver finns i våra startpaket. Skaffa ett och gör ditt hem betydligt smartare redan idag.